Här blir det kalas. Vad blir det då? Nu blir det frukostbjudning på Nissavägen 6. För första gången i mitt liv ska jag plocka ut allt vi behöver äta ute. Breakfast. Shit. Kaffet är färdigt. Vilken lyx. Egen gjord majonnäs. Kaffet. Sicken kill. Julius bed and breakfast. Hur många gäster har du i veckan? 15. 15. Plus minus. Ja. Jag är med nu på sommaren, vet du. Juli, augusti, det är högsäsong. Sen kommer det mycket runt Vasaloppet också. Här har vi Adam. Ja, tjena. Vem är du? Ja, vem är jag? Det är en väldigt stor fråga att ställa så här precis när man har vaknat på morgonen. Men ja, frilansande svensk på planeten jorden. Kortfattat. För detta skidåkare och nu har jag drivit eget i 5 år och ja, gjort allt möjligt. Brukar luffa runt lite som ni gör ibland också. Och det fina med det är väl att människor är så jävla snälla. Jag tror fler människor som har en dålig syn på människor borde ut och luffa runt mer. Så att man får träffa fler vänliga människor. För det gör man verkligen när man luffar runt så här. Då får man se det bästa av mänskligheten. Rabarber. Tack. Rabarber? Vi får se. Han är 50. Whatever comes, we will be just fine. If I'm yours and you are mine. Vid tennisbanan. Ja, men då åker vi nu också. Ses där. På väg att spela tennis med Julius, Björn och Adam. Men mina tenniskunskaper är inte de bästa, men jag har viljan och jag har styrkan. Så den här bilen är ju speciell för den ser stor ut när man ser den utifrån men känns liten när man är i den. Tvärtom mot hur man vill att det ska vara. Ja, men det är väl en kombi. Björn? Ja, hej. Robin. Björn heter jag. Hej Hugo. Hej, Björn heter jag. Vad härligt. Trevligt. Och jäkla vad många rack ni har. Ja, nu ska vi spela. Men vad är det här då? Är det videobloggen? Vad sa du? Är det här videobloggen? Ja. Får man vara med? Ja, klart. Nej men sluta, kan vi inte bara kramas? Eller vad är det? Radarparet Julius och Björn har en kramklipp. På film kramas vi alltid. Ja, välkommen till Julius och Björn. Nej, men det var väl här om veckan när du ville så här, hej Julle, en kram. Och jag bara, vi brukar aldrig kramas. Och då sa du... Sa jag en kram? Det var lite krystat. Hej, en kram. Jag bara... Spela nu, alltså, ni går in under Julius och Björn. Ja, det är det jag menar. Det är en giganternas kamp. Julius och Björn. Och då menar vi fysiskt, alltså giganternas kamp. Vi väger mer än någon totalt. Ja. Dubbel, Julius och Björn, ett Hugo och Robin. Vi ska också ha en videoblogg-kamp sen. Vem som kan få flest views på en film. Action! Ops! Yes! 5-1 i game. Vinner vi den här bollen så har vi vunnit sättet som är det viktigaste. Det är bra. Ja, det var bra. Den var ruggigt bra, det var ju Wimbledon-klass på den. Man har ju respekt för de här killarna när det gäller mediaproduktion, men tennis har de inte en chans. Matchboll, 40-30 matchboll, tar vi den här vinner vi allt. Klappar vi till!
mycket. Nej! Först till att södra. Att i alla fall kompromissa genom att ta hem det sista gamet vinner. Nu tog de fler game än vi, men så att det känns ju på något vis som att en lika. Björn och hans, eller Julius och hans toppar så vi någon gång tar slut. Det fanns ju med i beräkningarna. Men det var häftigt att få spela mot dessa giganter som de faktiskt är. Jag förlorar inte ju, hur känns men det? kan ni sopa då? Då har vi lämnat tennisbanan bakom oss. Nästa aktivitet, det är såklart beachvolleyboll. Orsas finaste plats. Nu är det bad, grabbar! Vilka baden! Går det inte? Det var skönt. Jobbig smak på den tycker jag. Ja. Som den snittlare man är. Jag fixar kost i Sveg. Oj! Klockan 8. Ikväll? Ja. Gör det. Kanon. Bra, hej! Så där, då har vi precis snackat med Mickes polare Tobias som ska till Sveg ikväll. Och vi hakar på, nytt landskap. Vad gör vi nu då, Julius? Ja, vad är klockan? Nu ska vi väl försöka få i oss någon slags mat. Där har ni kanske Sveriges äldsta skylt. Glasögon. Nu finner vi oss med Julius som ska köpa lite mat. Ja, vi lägger i 2 färskpotatisar. Det är olika pris på dem. Disguise. Nej, det är fan samma pris. Det är Skitnajdigt. De har tänkt. Ska vi ha lite blomkål också, eller vitkål? Fan, vilka schyssta lökar. Käka middag hos Julius innan vi drar vidare mot Sveg. Morsans favorit rödbetsbiff. Nu blir det morsans rödbetsbiffar. Så här, vi har ju hållit på lite med varsin Tinder-profil sen resans gång och jag fick en superlike från en som bor i Sveg så jag har kontaktat henne och ser om... Bara en like. Men det är en superlike. Så att vi får se om hon är av sig så kanske kan spendera vår natt där. Om jag köper en mountainbike, kan du cykla med? Vad är det som händer, mina kompisar? Ja, nu är det full rulle. Kolla här. Jag har faktiskt packat mandlar så här smart. Det började ju med när jag var nere här för typ 15 minuter sedan. Ja, men det börjar bli riktigt bra nu. Det är som ett spån. Rödbetsbiffar. Är det våra egna rödbetor? Nej, det är rödbetsbiffar med rödbetor från 2 kilometers radie. Med diverse färska kryddor från landet. Potatis köpt på Konsum. Majonnäs gör jag nu. Kolslav. Du gör alltså majonnäs? Ja. Här har inte diskat sedan sommaren 2015 verkar det som så att det är dags tror jag. Så att jag har stått här i en timme och jag kan nog stå här till 3 i natten. Jävlar vad 10. Det kan man säga. Ja, vi har väl relativt koll. Jag kan tänka mig att för någon som inte liksom har varit här så ser det ju enbart ut som kaos. Kan man säga organiserat kaos? Knappt. Efter mindre än ett dygn i Orsa så kände både jag och Robin oss redan som en del av familjen. Vi lagade mat som en enda stor familj innan det var dags för oss att bege oss vidare norrut. Måste erkänna ändå. Det var inte så varmt som vi ville, så jag måste ha långtröja på mig. Det är 18 grader i snålblås, men det blir nog mysigt ändå. Varför tog det
kanske lite mycket. Ja, men min mamma har lärt mig att man ska ta lite när man ska prova första gången. Och det var gott! Så nu kommer du ta med? Ja. Men det är, jag köper det. Den har jag helt enig om jag ska läsa en sån där tallrik och så... Jag tvivlar aldrig på Julius kunskaper här så att jag tryckte på det helt direkt. Det var det, verkligen. Det var gott. Det känner jag. Jag sitter ju då här med ett... det blir ju ett Orsa Asmans från 2014. Och lukten, det får ju mig att tänka lite på sena sommarnätter. Präktig smak. Gommen, den reser sig som ett gotiskt kyrkovalv. 5 av 5 solar. Tack så jättemycket för att vi fick komma förbi. Tack för att ni kom. Nej, vi tar det. Nej, men verkligen roligt. Ja, det var jättekul att känna dig. Det var verkligen trevligt. Oj, jag stannar här en natt till tror jag. Oj, jäklar vad gött. Då lämnar vi Nissavägen 6 här i Orsa. Julius, Micke och resten av familjen här. Och drar vidare till Sveg med Tobias Berg. Hej Tobbe! Tjena. Hur står det till? Det är bra. Alla. Jo, det står härliga till här. Alltså, det... Ja, nu drar vi till Härjedalen. Där kör vi in i Älvdalens centrum och smaka på det här ordet. Vad är det här för ord? Bögelbräd. Bögelbräd. Vad tror du, Hugo? Jag tror det är kanske någon form av skärbräda kanske. Nej, men det är en plan yta i alla fall. Det är en spegel. Det är en spegel. Ja, men alltså Älvdalen är alltså känd för sitt grova... Speciella dialekt och språk, antar jag. Ja. Vi fick ju höra att Älvdalen har de snyggaste tjejerna i Dalarna. Ja, det... Vi säger det. Smått, ska man säga. En milstolpe tror jag. Ja, för när vi passerar den här blåa skylten här så är vi i Norrland. Ja. Här har vi då gränsen. Du ska gå på händer in i Norrland. Oj! Snyggt! Nu är vi här. Ja, det regnar, vi drar in igen. Now we're one with the sun over our heads, and at night we'll be the stars. We can go any place that we want to. I don't care. Nu är vi inne i Sveg, en by med 2500 invånare och vi ska hitta vår tjej vi ska bo hos ikväll. Så är det regnigt Sveg på Fjällvägen där vi ska möta upp Malin, 21 år, som jag matchade med på Tinder. Jag har haft en profil där vi har gjort om, både jag och Hugo, en lite mer snyltreseprofil för att få kontakt den vägen också. Ja. Alla med är tillåtna. Vi vill ju testa lite olika hur man snyltar på olika sätt också. Precis, och då tänkte jag att Tinder kan ju vara en rolig grej att köra och nu ska vi pröva det här. Ja, vilket hus är det då? Jag tror det ska vara här. Ja. Är det så här lite känsla inför första dejten? Lite så faktiskt. Det är pirrigt. Kanske söver. Hon kanske har fått kalla fötter om inte har två. Verkligen. Jag har också fått reda på att hon inte är hemma än. Nej, så vi ska stand by helt enkelt och vänta på att hon dyker upp. Så vi sätter oss här som de snittarna vi är i den här. Det är faktiskt rätt varmt i den här trappuppgången får jag säga. Ja, det är varmt och skönt faktiskt. Ska vi se då. Tjena! Tjena! Är det Malin? Hallå ja! Tjena! Hallå med. Hej, jag heter Hugo. Hej. Trevligt att träffas. Detsamma. Det här är spännande tycker vi.
Men det ser väldigt fint där inne, måste jag säga. Ja. Jag har typ bara såna här små lampor. Förvånande stod det att du är 21 och ändå så här brandman. Det känns ju väldigt udda. Och vara så ung. Coolt. Yngst på station. Det är ganska tufft att bli brandman, eller? Det är ganska hårda internetsprov. Ja. Alltså som heltid är det jävligt tuffa prov. Ja. Det är inte många tjejer som klarar det. Nej. Men deltidstesten är ju inte, alltså det är jävligt jobbigt men det går ju. Mm. Vad var det som fick dig att swipa höger på min profil? Men för jag tyckte det var så kul. Ja. Alltså rolig grej. Mm. Annars är det typ såhär, jag med Tinder bara hitta ligg typ. Jo men det är så. Ja. Det funkar i Sveg där, mycket folk här. Nej. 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 Det Så går jag fort på typ 5 gånger så är det klart. Tjena. Dag 13, va? Tjena bloggen. Och började rätt lugnt. Tog sommar. När jag vaknade ändå vid 8 när Adam kom. Jag med. Och sen så hörde jag hur Julius typ berättade om oss. Och han bara, fan det ligger 2 killar här. Och då sa han, ja de håller på att resa från Treriksröset till Smyget. Så kom ju Björn också. Ja, det var kul att träffa Björn. Ja, och det var kul också att vi fick köra en dubbel mot Robin och Hugo mot Julius och Björn. Ja, och det var rafflande alltså. Fysiska grejer. Men du spelar bra tennis måste jag säga. För att ha gjort det så lite. Ja, jag tror inte jag gjort mer än 10 gånger tror jag. Ja. Så Tobias Berg tog oss till Sveg där vi är just. Jag minns faktiskt att jag fram tills att vi fick satt skjuts hade lite så här, inte magont, men alltså du vet när man känner att när ska vi då man inte kan slappna av. Ja. Och det blev lite så här, vet, men vi ville ju helst dra iväg vid 3 eller sånt där. Ja. Och då fanns den här lite irriterande känslan i magen, men sen när vi löste det så kunde man släppa det liksom. Alltså vi blev avsatt här så att det har varit väldigt enkelt idag. Just det var skönt för att det var dåligt väder. Det började regna precis när vi åkte från Orsa, så vi har inte haft egentligen något regn. Det har inte påverkat oss. Nej, det har varit en riktigt skön dag. Ja, det har det faktiskt. Och vi har känt oss pigga. Ja, även om vi var väl aktiva fysiskt sett så har det varit en väldigt energigivande dag. Ja. För att det var kul att hänga med Julius också. Och nu är vi i Norrland så det ja, också speciellt. Första natten i Norrland och vi har kommit ungefär halvvägs på vår resa. Ja. I mil. Så det är så jävligt kul att vi har steppat up the game lite från liksom när vi lämnade Kärrtåkan i See Tomorrow. Godnatt.